Vid klockstapeln i det vackra Öregrund sitter vi nu. Jag lyckas hitta en parkering borta vid någon förskola. Det var en himla tur det. Så här i centrum finns ingenstans att ställa sin bil. Nu har man midsommarstång. Röda vackra trähus. Och den gamla klockstapeln som var med även när ryssarna härjade här. Den här staden har 10 gånger så mycket folk på sommaren som på vintern. Om man ska tro Wikipedia. Ibland så ska man nog tro på dem. Säg hej till publiken. Hej! Men publiken svarade inte. Publiken svarade inte.